Hej mina kära, Alina Vitfiska här och jag visar dig en affisch. Affisch där jag berättar för dig att vi har en utställning på Smögen, jag och Sara Persson. Vi har tillsammans i en liten galleri. Just det datum, då kommer du få den 30 juli till 5 augusti. Det är på Smögenbryggan och det här lilla galleriet kommer vi dela. Jag vill gärna ställa ut er av våra, kan man säga, längtan. Jag hade många år sedan, 2007 till 2009 tror jag, eller längre. Två gallerier och ett galleri hade jag just på Smögenbryggan och då var jag upptagen där hela sommaren. Och att sitta från klockan 10 till klockan 10 på galleriet och sälja mina tavlor var härligt, men även det var också ansträngande. Så det här året vill jag återkomma dit bara av längtan till Smögenbryggan en vecka för att påminna mig den här tiden. Så som du är välkommen till galleriet, du kommer få adressen och all information under filmen. Den här eventet kommer vara som jag planerar ha en live på vernissagedagen och det är därför som delar jag med mig min själva stämningen. Galleriet som eller utställningen kommer ha den här tavlan som hänger där som affischtavla och välkommen till själva Smögenbryggan och glädja med oss med utställningen. Nästa kan man säga stund kommer jag bjuda dig med Sara. Hej då!